Tänk er den dagen då du får ont i bröstet. Smärtan sprider sig upp mot käkarna och du börjar bli kallsvettig. Den dagen då ligger du i ambulansen och du hör sirenerna på taket när du är på väg in på sjukhuset. Den dagen då berättar läkaren på akuten för dig att du har fått en hjärtinfarkt. Den dagen, då är du och alla ni här inne välkomna till avdelning 357 på Östra sjukhuset i Göteborg. Men vilka är vi då på 357? Vi är en stor avdelning då, precis, som har arbetat med patienter som har olika typer av hjärt- och kärlsjukdomar. Runt 100 har vi räknat med, 80-100. Vi är en stor arbetsgrupp. Vi har totalt 36 stycken vårdplatser, om man inte räknar med korridoren och dagrummet och tv-rummet. Mm. I snitt så skrivs det in ungefär 8 patienter om dagen hos oss. Det är ett stort flöde in och ut. Och det här sker ju självklart då dygnet runt och året runt. Vi har en hög beläggningsgrad. Och vi har många utmaningar i att införa ett nytt arbetssätt, som ni förstår. Men jag och Julia ska berätta lite om vad vi har gjort och hur det har påverkat våra patienter. Eller ska jag säga våra personer. Så vi ska börja prata lite om personcentrerad vård. Grunden för det här. Alltså personcentrerad vård. Vad handlar egentligen det här om? Jag och Caroline har fått en skola från GPCC, alltså Göteborgs centrum för personcentrerad vård. Och Inger Ekman är ju i spetsen där för hennes teori om vad personcentrerad vård innebär. Och personcentrerad vård handlar bland annat om att man ska göra patienten mer aktiv i planeringen och genomförandet av vården. Och att man tillsammans med patienten fastställer en överenskommelse. Och den här överenskommelsen, den ska ligga som en grund till hur just den här personen ska få bäst hjälp. Och för att kunna arbeta på ett personcentrerat sätt så behövs det 3 viktiga faktorer. Det första är berättelsen. Att man lyssnar på vad patienten har att säga. Den andra är partnerskapet. Att man vågar patienten vara en del i vårdteamet. Och den sista är dokumentationen och överenskommelsen. Att man upprättar en vårdplan tillsammans med patienten som ligger till grund för hur vården har och kommer att utföras eller planeras. Och som ni kanske också förstår så handlar ju ett personcentrerat förhållningssätt både om struktur och kultur. Alltså man förhåller sig till någon annan på ett visst sätt. Och det handlar också även om hur vi inom vården ser på en annan människa, en person. Alltså, hur kan vi ta tillvara på den här personens resurser på bästa sätt? Okej, tillbaka till vår avdelning. Då ska du som patient hos oss få träffa de som är ansvariga vårdgivarna i ditt team. Och hos oss så sker det här på förmiddagsronden. Vår arbetsmodell innebär att du som patient träffar läkare, sjuksköterska, undersköterska på vår rond. Och jag som sjuksköterska är då i det tillfället ansvarig för att dokumentera den överenskommelsen på en dator som jag tar med mig in bedside till dig. Du får berätta vad som har gjort att var du som att du sökte dig till sjukhuset. Och sen kan vi som vårdpersonal se vad vi har sett på EKG och blodprover och undersökningar och liknande som kanske kan förklara ditt obehag. Läkaren ger sin bedömning och tankar kring vilka behandlingar som vi troligen behöver göra och ditt tycke utfrågas kring detta. Ett resonemang. Så tillsammans i hela teamet kommer vi överens om en vårdplan. Och vi förmedlar därefter hur lång tid vi tror att det kan tänkas ta den planen som vi har gjort. Alltså när du behöver skrivas hem från sjukhuset. Så vi sätter ett preliminärt hemskrivningsdatum. Första gången vi träffas och upprättar den här vårdplanen så får du den här utskriven till dig sen. Alltså vi skriver ut en del av journalen och ger till dig som patient. Så du har den som ett extra kom ihåg och vet vad vi alla kommit överens om. Så här kan den här se ut. Den
Den här vårdplanen, den uppdateras varje dag på ronden med ny fakta som kommer in med undersökningar eller behandlingar. Och allting skrivs på svenska och medicinsk terminologi förklaras med svenska ord så att vem som helst kan förstå det som står i vårdplanen. Den är tvärprofessionell så att alla som är inblandade i din vård är välkomna att dokumentera och komplettera vårdplanen så att den ska se bra ut. När du har fått den vård och behandling som krävdes hos oss så, och välkommen att få skrivas hem, så har läkaren ett utskrivningssamtal med dig. Då har man även kompletterat med information kring eventuella läkemedel som har satts in och vad de gör. Det finns även dokumentation kring var du kommer följas upp efter sjukhusvistelsen. Och du får med dig, du får med dig den här kopian hem då. Så att vi använder den också som en så kallad läkemedelsberättelse som kanske vissa är bekanta med det ordet. Vad har vi då kommit fram till med vårt nya arbetssätt? Jag och Caroline, vi mätte antalet vårdplaner som var helt kompletta, som såg ut som den bilden vi såg alldeles nyss. Först gjorde vi det innan rutinen hade kommit igång ordentligt och sedan gjorde vi det ett halvår till och mätte antalet kompletta vårdplaner. Och som ni ser så ökade den siffran ifrån 28% till 87%. Och det här kommer att få intressanta effekter för hur våra patienter upplever sin delaktighet på avdelningen. För det här är ju liksom ett kvitto på att vi har gjort rutinen personcentrerad vård så som vi har förklarat det. Vi skickar även ut en enkät till utskrivna patienter där vi ställer frågor om deras upplevelse av delaktighet och inflytande i sin vård på vår avdelning. Och som ni ser så ökade delaktigheten med ett antal procent från våren till hösten. Och de upplevde i hög grad att de hade fått hjälp med det som de sökte vård för. Och den sista frågan visar ju att de upplevde en förbättring i deras inflytande under vårdtiden. Där de i stor eller mycket stor grad upplevde att de hade kunnat påverka och utforma sin vård. Så, några av våra slutsatser av vårt förbättringsarbete hittills. Det är ju bland annat att patienterna upplever sig att de har större inflytande av vad som händer hos oss. Med det här dokumentet så har vår dubbeldokumentation minskat. Vi har kunnat rensa i vad vi faktiskt skriver i våra journaler. Det blir tydligt för patienten också vad som händer efter man skrivs ut från sjukhuset. Vad kommer hända med mig? Vart kommer jag kallas? Vart kommer jag följas upp? Och vi får en ökad delaktighet. Vi bjuder in patienten att bli en partner i vårt vårdteam. Nu. Vi har ju, som ni alla vet här inne, så har ju den nationella patientenkäten, svaren på dem, kommit alldeles nyligen. Och vi har lyckats sammanställa de delarna som vi har fått bättre resultat på från 2014. Så vi tänkte slänga med dem här också och visa dem. Som en liten bubblare. Bara för att vi är så stolta över det här, så vi vill säga det. Patienterna, de tycker att de kan ställa frågor och får svar som man faktiskt förstår på i bättre grad. De tycker att bemötandet är bättre. De tycker att informationen om sin vård och behandling är bättre. De har fått tillräckligt. De upplever också att vi tar större hänsyn till familjen och hemförhållanden innan de skrivs ut. Mer delaktighet i sin vård. Och de upplever mer att det aktuella behovet av vård har tillgodosetts. De är mer nöjda. Och de känner sig bemötta med respekt och värdighet mer jämfört med förut. Jag och Caroline, vi tycker att det är vår skyldighet som vårdpersonal att göra vår värld inne på sjukhuset förståelig för den som är rädd, sjuk och som önskar vår hjälp. Den här sjukhusvärlden, den präglas av gamla strukturer och en ökänd hierarki trots att vi lever 2016. Det här förbättringsarbetet vi har gjort, det är ingen revolution ännu, men den är ett litet steg på vägen. Och alla idéer och framsteg börjar med något litet som växer och blir ännu större. Så nu är det er tur, tillsammans med oss, att fortsätta med det här. Det finns massor av goda exempel, små frön som finns överallt.
lite vatten, lite sol, så kommer det sig. Så vi får fortsätta den här resan tillsammans för att nå världsklass på vår sjukvård idag. I vårt land. Tack så mycket. Tack så mycket.